Hej och välkommen till Samhällskap 1A1 med mig P.O. Särnhammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Och idag ska vi prata om Så styrs Sverige. Och så här ser det väl ut då. Vi kan få fram bilden Så styrs Sverige. Och här på hela bilden så ser vi ett flygfoto av Stockholm. Men vad ser vi mer? Exakt, kan vi peka ut någonting på bilden? Ja, vi kan se riksdagen på den här ön. Och här uppe på taket så är själva riksdagssalen där alla 349 ledamöter samlas. Vi kan se små tak här också kanske. Och det är de gamla riksdagssalarna. Vi hade tvåkammarsystem i Sverige som vi hade fram till på 1970-talet. Sen bytte man alltså om till enkammarsystem. Tvåkammarsystem har USA fortfarande och Storbritannien. I Storbritannien heter det House of Lords och House of Commons. Och i USA så heter det representanthuset och senaten. Men vi har bara en enda riksdag. Mer på bilden ser vi ett jättestort hus. Och det är slottet Tre Kronor där kungen visar sig ibland. Ungefär här borta. När han fyller år och lite andra bemärkelsedagar. Man kan också se soldater marscherar, de som skyddar slottet, ställa upp och göra vaktavlösning här på den här gården. Det finns ett museum här nedanför i slottet som man kan gå på, där man kan se hur kungen har sett ut, hans kläder och livrustkammaren heter det, och många andra saker som är förknippade med kungahuset, vagnar och annat. Här är ju gamla stan, det här området. Och här är väl då kanske då nya stan, shoppingcenter och annat. Man kan gå Drottninggatan som går här, går fram till broen. Och sen kommer ju ön som heter Helgandsholmen. Och så går det vidare här och så fortsätter den här turistgatan kan man väl kalla det, genom gamla stan. Och passerar bland annat science fiction-bokhandeln som jag tycker är rolig. Det var något om bilden, vad vi ser på bilden. Och ytterligare en sak kan sägas, om det här var riksdagen så har vi en till stor sak som är viktig för Sveriges styrelse. Det är ju regeringen, finns den i bilden? Ja, det gör den. Här är regeringsbyggnaden som heter Rosenbad. Och där har statsminister Stefan Löfven sitt kontor med utsikt här över riksdagen och slottet. Han har också sin tjänstebostad här som heter Sagerska huset. Då. Något om bilden. Så styr Sverige. Land ska med lag byggas är en sån här princip som är viktig. Och har varit viktig säkert sedan Gustav Vasas dagar och kanske tidigare än så. Alla vill vi väl vara lika inför lagen. Och för att medborgare ska känna trygghet och att det finns rättvisa och någon slags ordning. Och att man ska känna att man kan ge de styrande makten över sitt liv på ett sätt då. Så tillbaka vill man ha liksom en känsla av ordning och reda och trygghet. Grundlagarna bestämmer grunderna för vår demokrati. Vi har fyra grundlagar i Sverige. Och många länder, alla länder har ju grundlagar. Det kan kallas lite olika. I USA kallas det The Constitution of the United States. Om jag minns rätt, så den amerikanska konstitutionen. Och det kan få andra namn då.
Men grundlagar säger vi på svenska. De ska vara svåra att ändra på, för alla nya lagar ska prövas mot grundlagarna. Att inte bryta mot det är själva huvudtanken med hur Sverige ska fungera juridiskt sett. Men det går att ändra på grundlagarna. Men då får man göra efter en viss process, och den ser ut så här. Först gör man en omröstning i riksdagen, och det är ju så man ändrar alla lagar med en omröstning i riksdagen. Men en grundlag, där räcker inte det, utan det måste vara ett val till riksdagen emellan, och val är det ju var fjärde år. Sen kan man ha en omröstning igen om samma fråga då. Kan vi ändra den här grundlagen? Och röstar de delvis då nya riksdagsmännen, för i riksdagsvalet så väljs det in lite nya riksdagspersoner. Och många väljs om. Men den här nya riksdagen, den lite nya konstellationen, tycker de samma sak? Ja, om de gör det så blir grundlagen ändrad, och då har ju vi som svenska folket haft möjlighet att i riksdagsvalet fundera på, är det lämpligt att ändra grundlagen? Kan det vara något så allvarligt som är på spel att man vill ändra viktiga saker? Som i Rysslands fall så har man ju ändrat så att Putin kan sitta som president, vad jag förstår, i princip för alltid nu då. Och skulle man göra en liknande förändring i Sverige och skapa särskilda möjligheter för regeringen att fortsätta styra Sverige, då kanske, eller statsministern skulle få särskilda befogenheter, då kan vi ju i valet säga nej, det här verkar helt fel. Så då kan vi rösta på ett annat parti som inte går med på den här förändringarna då, och påverka hur grundlagarna ändras och behålla demokratin. I värsta fall kan vi göra som i Tyskland, att rösta bort demokratin, som man gjorde på 30-talet med Hitler. Vilka är våra grundlagar då? Ja, det är de som framförallt bär fram vår demokrati och vårt sätt att styra Sverige. Successionsordningen är en sån lag. Tryckfrihetsförordningen, en annan. Yttrandefrihetsgrundlagen, den tredje. Och regeringsformen, den fjärde. Jag tänkte vi ska titta lite kort på vad det är för någonting. Successionsordningen är den äldsta lagen, och därför tänkte jag vi kan börja med den. Då tänkte jag skulle lite avancerat här försöka visa då hur det är. Man kan hitta den lagen. Så jag för in det här fönstret. Och så söker vi på, ska vi ta successionslagen. Se vad som dyker upp. Kanske inte stavar det rätt heller. Grundlagarna, riksdagen. Det verkar ju säkert kort liksom. Och här står det lite om grundlagarna, och det är ju riksdagens hemsida. Jättebra. Tryggt och säkert som en källa. Trycker direkt på successionsordningen och fram kommer kungen. Successionsordningen, kungen. Det handlar om kungen, vem som ska bli kung efter kungen. Och då kan vi titta lite på exakt hur den låter då, den här äldsta lagen. Förstora det här lite. Ja, utfärdad 1810-09-26. Och så här lät det när man skrev en lag på 1800-talet, eller åtminstone det kunde låta då. Vi Karl med Guds nåde, Sveriges, Götes och Vendes konung etc. Arvinge till Norge, hertig till Schleswig, Holstein, Storman och Dietmarschen, greve till Oldenburg och Delmenhorst etc. gör det veteligt att sedan riksens ständer enhålligt
enhälligt antagit och fastställt en successionsordning varefter den högborne förste Svea rikets utkorade kronprins, hans kungliga höghet, prins Johan Baptist Julii, manliga bröstarvingar skola äga rätt till den svenska tronen, samt Sveriges rikes styrelse tillträda och denna grundlag till vårt nådiga gillande blivit överlämnad, have vi i kraft av den enligt 85 paragrafen i regeringsformen oss tillkommande rättighet velat denna av riksdagens ständer samtyckta successionsordning härmed antaga, gilla och bekräfta alldeles så som den ord för ord härefter följer. Det var första meningen i den här grundlagen jag läste. Och det handlar om vem som ska bli kung efter kungen. Och här står det då successionsordning. Den här prins Baptist Julii, manliga bröstarvingar skulle lägga rätt till den svenska, till den kungliga svenska tronen. Men vem är Baptist Julii? Och bara manliga, det känns konstigt det här på många sätt. Vem är Baptist Julii och varför är det bara manliga? Är det verkligen så? Vi tittar lite ner här. Här är någonting lag 1979. Ja, man har ändrat den här grundlagen 1979. Och så skriver man successionsrätt till Sveriges tron tillkommer manliga, ja, men också kvinnliga efterkommande till kronprins Johan Baptist Julii. Vem är det där? Jo, sedermera kung Karl den 14 Johan. Och så har man lagt till då, för att det inte ska bli några konstigheter antagligen då. Vår nuvarande kung Karl den 16 Gustav, att det är hans efterkommande då som ska ärva tronen. Och först och främst äldre syskon. Och äldre syskons efterkommande har företräde. Så nu på tur så står alltså kronprins Victoria. Och efter henne så är det hennes dotter som står på tur att bli nästa drottning. Så efter kronprins Victoria ser det ut som att du får en drottning till då. Vi kommer inte få en kung på länge. För i så fall måste det födas en man som kan få titeln kung. För nu ska vi säga kronprinsessan Victorias man Daniel kommer inte få kungatitel utan han kommer bli drottninggemål tror jag man säger. Och det är ju likadant för Margareta den andra i Danmark att hon har ju också en man och han är inte heller kung. Och likadant gäller det för Storbritannien där vi också har en drottning som vars man inte heller är kung då. Kung är ju en sån här titel som på något sätt står över drottning då. Och därför kan den gifta partnern inte gifta in sig till kungatronen som det är idag. Nu fördjupar jag mig lite här i den här första lagen för att det står så mycket spännande i den här. Till exempel visar det sig ju att kungen inte kan byta religion. Vi har ju religionsfrihet i Sverige, men det finns en person som inte har religionsfrihet framförallt och det är kungen. Om man vill fortsätta vara kung. Så, och det står i paragraf 4 att så som i den andra paragrafen i 1809 års regeringsform uttryckligen stadgar att kung alltid ska vara av den rena evangeliska läran. Och det har någonting med Uppsala mötes beslut från 1593. Och det är ju efter reformationen så att det här innebär att kungen ska tillhöra, som jag uppfattar då, Svenska kyrkan. Och det är inte bara kungen utan prinsar och prinsessor av det kungliga huset ska uppfödas i samma lära och inom riket. Den av kungliga familjen som ej till samma lära bekänner vares från all successionsrätt utesluten. Så då är man körd. Om man väljer att bli buddhist till exempel.
i kungahuset. Om man nu har pretensioner och försöka bli kung. Eller om man är kung, blir man av med det. Nu ska vi se. Ja, och man får heller inte gifta sig, som det står i paragraf 5, utan att kungen lämnat samtycke. Och då innebär också att regeringen och kungen tillsammans lämnar samtycke till ett giftermål. Annars så förverkar man sin arvsrätt. Man kan inte åka utomlands hur som helst. I alla fall inte kronprinsessan och tronföljaren må ej anträda resa utrikes utan konungens vetskap och samtycke. Så finns det lite andra spännande regler och som gäller kungen. Så vi ska titta lite på, så lämnar vi den här lagen och så tittar vi på regeringsformen som är en fantastisk fin lag som är liksom den grundläggande grundlagen på många sätt, kan jag tycka. Här står det mycket om vad vi är för land. Statsskickets grunder, det är ju jättegrundläggande kan man tycka. Kapitel 1, statsskickets grunder. Paragraf 1, all offentlig makt i Sverige utgår från folket. Vi är en demokrati och makten utgår från folket. Folkstyre betyder ju demokrati. Och vad innebär det specifikt? Den svenska folkstyrelsen bygger på fri åsiktsbildning och på allmän och lika rösträtt. Så att vi ska få uttrycka oss fritt i politiska frågor. Däremot så kanske man inte helt fritt får ljuga och säga elaka saker om människor och påstå saker som är falska. Liksom, för då hamnar det under andra lagar som man får inte. Ja. Men man fri åsiktsbildning i alla fall. Så politiskt och så här får man tycka och uttrycka sig och bilda opinion. Alltså bilda att få folk andra att tycka som man själv tycker. Allmän och lika rösträtt att. För det första då att det är lika rösträtt, att det är en man person, en man kvinna, det är lika med en röst. Så jag har en röst och du har en röst i valet och inte mer eller mindre. Förut kunde man ha flera röster om man var rik. Man kunde ha 10, kanske 100 röster om man var rik i Sverige på 1800-talet. Till och med företag kunde ha röster, men nu gör man då på 1900-talet en förändring så att det blir, som man säger, en man, en röst. Och sen på 1921 så får även kvinnor rösta i riksdagsvalet och då är det allmän rösträtt, att alla får rösträtt. Men som kvinnor. Den offentliga makten utövas under lagarna, så vi kan inte ha några ministrar som hittar på saker och försöker påverka beslut. Kan man se ofta i intervjuerna att ministrar inte vill uttala sig enskilda frågor, säger de. För det skulle innebära påverkan. Utan allt sker efter våra lagar då. Och vill en minister ändra någonting i skolvärlden till exempel, så måste ministern ändra skollagen eller de lagar då som är berörda då. Den offentliga makten ska utövas med respekt för alla människors lika värde och för den enskilda människans frihet och värdighet. Väldigt vackra ord. Och de betyder någonting. Den enskildes personliga, ekonomiska och kulturella välfärd ska vara grundläggande mål för den offentliga verksamheten. Särskilt ska det allmänna trygga rätten till arbete, bostad och utbildning. Och god hälsa. Hur är det med jobb efter gymnasiet? Vad betyder den här grundlagen för din möjlighet att få en bostad? Det allmänna ska trygga rätten till bostad. Vad innebär det konkret? Det kan man fundera på. Men någonstans är det ju ett allvarligt åtagande staten har gjort genom grundlagen för att det ska finnas en möjlighet att få en bostad och kunna flytta, att man ska kunna flytta hemifrån. Också att man ska kunna få ett jobb
utbildning verkar vara väldigt lyckat, för nu går ju du på Himmelstalunds utbildningscentrum gratis och utbildar dig. Det allmänna ska främja en hållbar utveckling som leder till en god miljö för nuvarande och kommande generationer. Ja, det är statsskickets grunder. Spännande, men jag var lite nyfiken på statschefen. Det är kungens titel. Och vad gäller mer om statschefen som är lite speciellt? Vad gäller speciellt för kungen som man kan häpna lite över? Jo, kungen kan begå brott utan bli åtalad. I princip kan kungen råna en bank och skjuta massor med människor. Och sen gå därifrån som inget hade hänt. Och polisen kan inte göra någonting. Det kommer han naturligtvis inte göra. Men principen finns ju där då, märkligt nog. Kung eller drottning som är statschef kan inte åtalas för sina gärningar, står här i paragraf 8. En riksföreståndare kan inte åtalas för sina gärningar som statschef. Jo, så, och då handlar det lite om att man kan få en ersättare till kungen i tillfället. Som kallas riksföreståndare. Står lite om det här uppe då. Så det finns många spännande saker och nu har jag pratat i lite, ja, ungefär 20 minuter tror jag. Så jag tänker att jag börjar närma mig slutet på den här första genomgången och så får ni ta en liten paus. Och vi har fastnat alltså vid land ska med lag byggas. Vi har 4 grundlagar, successionsordningen som handlar om kungen. Och så har vi regeringsformen har vi pratat om. Har inte nämnt så mycket om tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Men tryckfrihet handlar ju om tryckta saker. Att man ska få uttrycka sig fritt. Men yttrandefrihetsgrundlagen som vi i och för sig då lite snabbt skulle kunna titta på. Handlar om allt annat. Radio och tv då. Det som inte är tryckt helt enkelt. Yttrandefrihetsgrundlagen. Ja, ni ser demonstrationer till exempel. Det är något som tryggas i grundlagen då. Ja. Då blir det en paus.